Hej Google, vad använder man chutney till? Okej, jag har ett recept som heter chutney från Expressen. Blir det bra? Nej, tack. Inga problem. Om du vill välja ett annat recept, letar du reda på det med Google, sök på mobilen och trycker på knappen Laga mat under receptet. Ja, jag förstår. Ja, så där är det ju. Vad har man chutney till? Ja, till curry förstås. Men vi har börjat använda chutney så många år tillbaka när vi äter paté till exempel. Eller andra kalla charkuterier. Så kumbelansås är ju klassiskt till paté. Men vi har upptäckt att vi uppskattar en god chutney istället. Det är lite mer drag i den kan man säga. Man kan också ha chutney till starka ostar. Milda ostar blir väl chutney lite för starkt, men om man har en ostbricka så serverar man ju ibland fikonmarmelad och såna här saker till ostarna. Men jag tycker är man lite djärvare så kan man ha en ordentligt kryddad chutney. Nåväl, chutney brukar vi göra då och då. Och nu är det höst och plommonen börjar bli färdiga. Eller rättare sagt övermogna. Det är ganska få kvar i trädet och de flesta har ramlat ner på marken. Till glädje för en väldigt massa getingar som vi har i år. Men också fjärilar och fåglarna kalasar också på plommon när de kommer åt. Vi hade tänkt att göra på bara ett kilo. Det blir några burkar och det räcker för oss över vintern. Man kan mycket väl använda annan frukt, tomater, gröna tomater, äpplen, apelsin, det blir jättegott. Ja, det mesta, ja mango naturligtvis, det är den klassiska mango-chutney. Det mesta går att göra chutney av. I min värld så är chutney ganska rikligt med lök, kanske vitlök, det använder vi inte den här gången. En väldig massa kryddor som vi inte bryr oss om att mala. Vi har kryddorna hela i. Det blir som en spännande överraskning när man tuggar på den här chutney och tuggar sönder en kardemumma. Och då blir det kardemummasmak plötsligt på chutneyn. Så det här är vår högst personliga uppfattning om hur chutney ska vara. Råvarorna som vi använder idag det är lök som vi har tärnat i grova bitar i kastrullen längst bak. Man kan tänka sig ha i vitlök också. Framför den kastrullen så står plommonen som vi har halverat och kärnat ur. Och sen kommer huvudsmaksättningen, det är vinäger och någon typ av socker. Vi har kommit fram till att till ett kilo frukt och kanske några hekto lök så behöver vi 2,5 deciliter vinäger och 250 gram, alltså lika många gram. Socker. Vi har blandat sockerarter. Vi har vanligt vitt socker, muscovadosocker och farinsocker. Mest för att vi ville göra slut på gamla påsar. Men det är inte fel att använda någon lite färgad sockerart. Sirap går säkert bra också. Jag har inte prövat det men det skulle jag kunna tänka mig. Bredvid ciderflaskan så står det en tallrik med tre saker på. Det är en näve russin, 5 cm tärnad ingefära och en tärnad pepparfrukt. Pepparfrukter är väldigt olika starka och man får välja någon sort som man själv tycker är lagom. Det är ingen fara att vänta med slutsmaksättningen, både sött, surt och starkt till den är färdigkokt. Det här är vår grundkryddning och som vi har prövat fram. Många använder minimalt med kryddor. Vi använder väl snarare maximalt. Jag tycker det är gott med kryddor. Och på den stora tallriken längst ner till höger så har vi vår kryddblandning som kan variera lite men ungefär så här är den. Om man säger klockan 12 så ligger det en kanel eller 11 ligger en kanelstång. Och sen om vi går med urs runt så är det
senapsfrön, stjärnanis, kryddpepparkorn, kardemumma, alltså okrossad kardemumma, och sen kommer det okrossad spiskummin, några nejlikor och någon konstig kardemumma kapsel som vi hade över i någon påse som vi tyckte vi skulle göra av med. Ja, det tycker vi blir gott. Jag tycker för min del att spiskummin är den viktigaste kryddan som ger grundkaraktären åt det här. Men man väljer de kryddor man vill och man kan justera det mot slutet. Själva tillagningen är väldigt enkel. I kastrullen med löken så häller man i alla sina plommon och den här sockerblandningen som hamnade lite utanför kastrullen också. Det är muscovadosocker, farinsocker och socker tillsammans 250 gram. Man kan byta nästan alla komponenter här mot annat. Någon frukt vill man ha för att ge kropp åt sin chutney. Löken för att ge lite smak och kropp. Socker, och nu håller vi på att mäta upp äppelcidervinäger. 2,5 deciliter som ska matcha sockret. Det är med sockret och vinägen som man liksom ger sötma och syra. Och vinägen går säkert att byta ut mot vitvins- eller rödvinsvinäger. Eller det vet jag att det går att göra. Man kan nog till och med byta ut det mot ättika, men ta hälften så mycket då eftersom den är ungefär dubbelt så stark. Sen kommer russina i dem, är mest för att ge lite rolig struktur. Ingefäran ger ju mycket smak, liksom pepparfrukten. Vi vet ungefär hur starkt den här är, den växer på en liten planta vi har här själva. Och den är rätt så stark så vi tar inte så mycket av den. Och sen kommer den här kryddblandningen i också. Det vet man kanske bäst själv om man gillar en massa såna här kryddor. Eller om man vill vara återhållsam med det. Det går bra båda delarna. Sen själva tillagningen, den består i att man kokar det här. Ja, salt glömde jag att nämna i inledningen. En tesked börjar vi med ungefär. Man kan alltid lägga till mera sen. 1-3 teskedar skulle jag säga är lagom till en sån här sats. Ja, man kokar det här i ungefär 1,5 timme får man räkna med. Då ser det ut så här. Det har kokat ihop, blivit mörkare i färgen och fått en lite trögare konsistens. Konsistensen avgörs av hur länge man kokar. Man kokar utan lock. Så att ju längre man kokar desto mer vatten dunstar av och desto tjockare blir chutneyn. Sen lägger man upp den på burkar förstås. Och det är inget konstigt med det. Jag kan rekommendera en sån här burktratt som vi har. Det sparar mycket kladd och sånt på burkarnas kanter. Det gör det väldigt mycket enklare att hälla upp det på burkar. Det blir alltid en massa spill när man försöker göra det på frihand. Så vi har fallit i föga och skaffat en burktratt. Ja, chutney går att ha till mycket. Som jag nämnde här från början så är det klassiskt till curryrätter. Men man kan tänka sig att man använder till nästan allting som man har ättiksgurka till. Man kan använda det till paté med fördel, till starkare ostar. Ja, jag brukar blanda en sked eller två när jag gör hamburgardressing. Som jag gör bara av att röra ner ketchup eller tomatpuré i lite majonnäs. Och sen sätter jag lite extra smak genom att ha i ett par skedar chutney. Det är väldigt användbart i många sammanhang. Här prövar jag chutneyn på ett par lunchmackor, en med paté och en med ost. Och det smakade alldeles utmärkt. Det är väldigt roligt när man får till årets chutney. Det här är en rolig matlagning,
Det är enkelt att lyckas. Det blir bättre än man tror. Jag hoppas att du vill pröva också. Det är en jättebra grej att ha hemma i kylskåpet hela vintern sen. Tack för idag och på återhörande.